Hej och välkomna till dagens video. Hej hej! Idag så hade vi tänkt att visa vår grävningsrunda i Dinodalen! Woho! Jättekul! Så vi kör väl på. Ja. Jag kom just på att jag glömde att titta om jag hade min hacka med mig. Men det är bra att ha när man ska gräva. Den var med mig i alla fall. Vi tänkte att vi spelar väl in den här videon nu när de har... Åh gud. Lyft på dimman lite. Ja, precis. Det är ju väldigt... De sa väl att det var typ en bugfix eller någonting för någon vecka sedan, men att de lättade dimman och det är nice. Alltså nu man kan man se någonting. Det kunde man inte innan. Oj. Ja, i alla fall, man rider ner här och så ska första vara här till vänster. Yes, extra intressant. På en gång. Kan jag berätta? Ja då. Och det var ett avhänge för 90 Jorvik shillings. Var det extra intressant? Ja! Yay! Vad ju det det var. Fel besviken. Jag ska se, så ska jag ha en. Jag ser den härifrån. Jag får gräva. Och nu kommer vi till det problemet att man inte får gå av hästen. Där. Följ efter Linda. Så kom vi oss av hästen. Jag fick en tand eller något. Trasig det tand. Det är ju dina tänder. Ja, mina tänder är överallt. Fast här är de trasiga. Jag fick ben. Ben, ben, ben. Det vi då brukar göra, som ni ser, så är det rätt tomt i min väska nu. Vi brukar tömma ur väskorna och bara ta med oss sådana här actionfigurer och statyer om vi har kvar sen sist vi grävde. Och sen när vi är klara med grävningen så ringer vi hem. Tittar vilka ben vi har och tittar om vi har tillräckligt för att byta in oss, så brukar vi gå och byta in dem i FG. Mm. Jag får lov att gräva. Mm. Något jag vill ha är en funktion som typ så här att man inte behöver dra ut yxan. Yxan. Är den pickan. Yxan? Ja, pickan. Att du klickar liksom på stenen. Inte... Ja, precis. Att man liksom direkt bara gräver. Eller någonting, jag vet inte. Det är väl nice. Jag orkar inte öppna väskan hela tiden. Du vet som WoW, att man har typ så här små action bars som man kan sätta ut dem i. Jag har ju väskan uppe hela tiden när jag gräver. Numera. Ja, men det är det man får ha. Det här var en sten. Det här du alltid tappar bort mig när vi gräver. Jag tappar alltid, men nu när du har fått brun häst så har det ju blivit lättare att hitta det. Varför vill min häst inte rida här? Men hallå, snälla någon. Tack. Men åh. Och detta är då våran matchande grävningsoutfit. Men vi kanske hade vi den när vi grävde i I Epona. Då var det ingenting. We are twins. Twin eller twin twin. Skeleton. Jag kommer behöva byta hårfärg på Star Saber så. Ska inte du vara blåhårig längre? Nej, jag funderar på att bli blond igen. Oh. Jag har bara tvättat mitt hår med massa shampoo och ska ringa imorgon och höra om det är någonting. Typ man kan använda så här Head and Shoulders ska tydligen suga ur färg. Något så fruktansvärt. Ja, men eftersom det är no offense till de som använder det. Men det ska tydligen vara riktigt skit shampoo och balsam. Så det ska typ döda hårfärg. Jaha. Sen så får jag väl ringa till henne och ha någon... avfärgningskjulafräs. Ja. Så jag väl brun hår ett tag. Så vet jag inte. Får väl lägga blonda slingor till att börja med för att försöka få fram det igen. Jag är ju brunett, ja, fast jag är egentligen blond. Mm. Och jag funderar också på att nu efter att man kanske ska gå tillbaka till blond. Mm. Extra intressant! Nej. Men brun finns ju ändå i sån ordentlig färg, det finns ju inte med dessa, så jag måste ju liksom lägga färg i typ varannan vecka. Och det börjar bli drygt och jobbigt. Ja, jag kände också att jag fixade det, och så blir det inte snyggt när man får utväxt. Nej, alltså jag vet inte hur många barn på fritid som har frågat om jag har börjat bli skallig. Bara för att jag är liksom så blond i utväxten att det ser liksom ut som det andra i något år. Snälla barn. Mm. Jag är jättegammal också. Ett barn trodde jag var 35. Wow. Inte för att det är gammalt, no offense, men det är liksom 11 år äldre än vad jag är. Mm.
Jag blir så här, alltså det var något barn när jag började jobba så hade jag började, eller det var under sommaren när det var så varmt så gick jag runt i klänning hela tiden typ. Jag hade någon sån här lång luftig klänning. Men grejen var att jag såg väl lite gravid ut i den där. Jag vet inte när jag böjde mig fram och sånt där. För att den var så luftig liksom. Ja, precis. Och det var en unge som bara, har du barn i magen? Och sånt där. Jag bara, nej. Hon bara, jo det har du. Det ser man ju. Jag bara, tack. Ja, men det är ju det som är så jävla härligt men hemskt med barn. De är ju så ärliga. Det är ju liksom no filter. De är så ärliga. Ja, lite för ärliga. Lite för ärliga. Ja, de vet ju inte det här med, vad säger man? Vad man ska säga eller inte. Nej, det blir ingen riktigt tillbakahållningsspärr. Nej. Absolut Och inte. idag är det lördag idag för er som inte. Nej, det är söndag. Nej, det är söndag. Det går bra nu. Okej, för att skylla ifrån mig själv så var jag på Ullared igår. Ja. Jag är trött i huvudet. Ja, hur var det på Ullared då? Alltså först och främst så snöade ju typ halva vägen upp. Ja just det, det har snöat överallt. Ja. När vi kom där vid Halland så typ bara öste det ner snö. Så då fick vi ju köra så sjukt försiktigt. Så det tog 5-11 år längre att ta sig dit. Sen väl där, alltså så smockat med folk. Och jag blev bara så, vems idé var det att åka hit här en helg efter löning? Vem hade den briljanta idén? För det var inte min idé i alla fall. Så att vi dumpade mamma så hon fick ställa sig i kö. Så gick vi och letade efter en parkeringsplats. Så det tog oss liksom en halvtimme att hitta parkeringsplats. Och då hade hon liksom stått halvtimme i kö. Så hämtade vi vagnar och grejer och gick till henne. Sen så stod vi där i 45 minuter till innan vi kom in. Och liksom det snöade, det regnade och jag hade ingen jacka med mig. För att jag bara liksom, jag ska se om jag kan byta in. Ja, vi ska göra det eller? Ja. Jag visste bara inte hur många jag kunde byta in med actionfigurer. En tröja, en Juras favoritskjorta. Och så brukar jag, bara för att bryta Ullareds, så brukar jag lägga dem här nere. Sen kollar jag om jag har dem i garderoben, om jag inte sagt att jag har dem. Jag kunde lämna in två. Ja, vad sa du? Nej, sen stod vi där i 45 minuter, det regnade och det snöade. Och jag hade liksom ingen jacka med mig för att jag bara, jaha, hejdå. För att jag bara, det var ju liksom, det var ju kallt i Skåne, men det snöar och regnar ju inte. Och jag bara tänkte, för att sist jag var där, jag har bara varit på Ullared 2 gånger, det var andra gången igår. Och sist jag var där, då kunde vi bara gå rakt in, så jag bara, jag behöver ingen jacka, det är ju liksom bara in. Men ja, det hade jag behövt. Väl inne så var det så smockat på folk här. Ja, jag tänkte på det, det är ju Halloween-vecka när vi spelar in det här. Och dagens skärva, alltså det är söndag, den var ju här i Dinodalen. Och när vi var redan där den var, så var det en portal där också. Så jag tänker att där portalerna finns runt om här i Jorvik, där någon gång kommer det hamna en skärva. Tänker jag då. Och sen när vi väl var inne så var det liksom så smockat med folk. Alltså folk var ju helt jävla crazy och bara typ. Ingen brydde sig om någon, bara gick rakt fram och körde liksom. Och det var ju en tant som jag skällde ut för hon körde typ rätt över hälarna på mig och jag fick lite frispel. Men annars var det väl bra. Lite små panik och stress där inne, men annars bra. Lite såhär klaustrofobi, ångest. Nej, vi var ju inte där, alltså vi var där typ 4 timmar. Jag är ju inte den som gillar att hoppa direkt och min bror var med oss och han handlade liksom tvål. Sen var han klar. Ja. Det var ju mest mamma som handlade. Jag har varit där när farmor och farfar hade en sommarstuga på Varberg hade de har ju sålt det nu, men när vi var där varje sommar så åkte vi till Ullared också. Och så har jag ju varit där med kompisar och så. Men vi har alltid haft turen att vi inte behöver stå i kö, utan det är ju som du säger, bara gå rakt in och så har det inte varit så jättemycket folk, men det kanske har varit över vardagen och så. Men... Ja, och nu så var det väl, min mamma är ju inte så jättepigg och gick upp tidigt på morgonen, så vi var ju inte där förrän vid 12. Och det var ju som jag sa, att man skulle egentligen vara här när man öppnar, för annars hamnar man i den jävla skiten. Sen hittade jag en jättesnygg tjocktröja som jag ville ha. Men det fanns inte min storlek, så min bror han började med att han skulle klara av skyltdockan eller den här. För att den hade storleken jag ville ha.
Och jag bara, men så kan du ju inte göra. Men han typ tog av handen, så fick han inte på handen igen. Men han tog aldrig tjocktröjan. För att jag kom på att vi var på så kallade herravdelningen. Så jag kunde ju ta en storlek mindre, eftersom att deras tröja är ju lite större. Ja. Så jag fick ju den till slut. Men där är en skylt och är Ullared utan hand för tillfället. Mm-hmm. Ska man åka dit och stå där bara, och sånt där? Här har jag väl. Och min lilla bror. Nej, så... Men vi handlade alls mycket. Jag har sagt det till min kompis att vi ska till Ullared eftersom vi har flyttat till egna lägenheter nu. Mm. Att man ska åka dit och typ kolla på inredning och julsaker. Ja, och... men det kan jag tänka mig. Det är nice. Och jag är så hype för att köpa julsaker. Jag fattar liksom inte vad folk säger då, jul eller djur. Jul. Merry Christmas. Men jag fattar liksom inte vad folk fyndar allt det här för 5 kronor. Eller vad de håller på med. Bara, jag hittar den här jättefina 5 spänn. Jag har, vad fan gömde den så? Nej, så jag handlar liksom en t-shirt med Deadpool på. Fanns det Deadpool? Och en tjock tröja. Och sen handlar jag typ massa saker till bottom. Det var typ inte mål. Och mamma, hon var skitsad, att hon handlade en julkalender till råttorna. Det är alltså en julkalender till djuren, så det är typ så här gnagar och godis i den. Aha! Ja, så ska till julkalender. Jag ska köpa en vanlig, hederlig chokladkalender. Ja, det gjorde jag med till mig själv. En dumma mig-kalender. Exakt. No. Jag hade faktiskt förra året, för jag vet det, The Body Shop. Säljer ju såhär julkalender med deras här lite, alltså body scrub och lite såhär såhär. Och jag köpte förra året tror jag första gången deras största. För de har ju tre olika storlekar. Det är svindyra. Ja, över 1000 på de största i alla fall. Men jag kollade på... Sa du nej? Jo! Den var över 1000 på, eller jag, den var över 1000 i alla fall. Sa du, nej, bara över 1000, bara mm-hmm. Jaha, nej. Nej, det var dyr, det var det nu. Men jag kollade på den i år också. Och det är väl lite annorlunda, men alltså... Det är ändå lite samma stuk typ-ish. Så jag tänker att nej, det går bra alltså, med choklad. Alltså det kan bli kul att handla en gång. Jag tittade ju på... något ställe hade en te-kalender. Jag gillar ju te. Men den kostar ju typ såhär 800 spänn. Köp en chokladkalender för 20. Nej, en chokladkalender med typ mamma för 5 spänn på Ullared. Jag kör tema på det, så jag kör alltid Star Wars chokladkalender. Ja, jag hade en Pokémon-kalender förra året. Vi är vuxna, bara så ni vet. Ja. Lovar. Min sambo frågade mig när jag kom hem, han bara, du behövde verkligen en chokladkalender. Och jag bara, yeah. Jag minns mamma berättade när jag var liten, och det minns jag också. Alltså, mamma köpte en till mig och syrran när vi var små. Och så fick vi öppna och så att vi fick äta till frukosten liksom. Men så var jag så sneaky, så när mamma och pappa inte var nöjda så öppnade jag luckor i förväg och stängde dem sen. Och så när det kom till den dagen så sa jag, oj, det blev något fel i fabrikgrejen liksom. Och mamma gick med på det första gången när det hände. Men sen hände det flera gånger, sen hände det även i syrrans. Så hon förstod liksom att, ja, nej, inte riktigt va. Fel i fabriken. Ja, det har hänt någonting i fabriken tror jag när de gjorde det här. Alltså först, när första chokladen hände, då trodde hon på mig att men då har vi missat det då, men så hände ju det hela tiden så här, så det är inget fel i. Jag menar, vem är inte bra av att starta morgonen med lite chokladbit? Jag ska faktiskt köpa, för jag dricker inte O'boy. Nej. Jag tycker det är gott och så, men alltså jag växte inte upp med O'boy. Vi hade O'boy typ ett paket och sen tog det slut och köpte vi aldrig mer. För mamma var så här att det är mycket socker ur så här. Och sen alltså jag växte inte upp med det, och sen blev det att jag inte köpte nu heller. Nej. Utan när jag vill ha varm choklad när det börjar bli kallt, då köper jag kakao och blandar med socker i en kastrull liksom. Det är gott. Det ska jag göra. Det klarar inte jag. Med grädde. Det har väl lite med vad man är uppväxt med också. Ja. Jag är ju uppväxt med O'boy. Men det är inte jag. Åh, Citygross, de har jordgubbsmjölk. Jag tycker inte det är gott. Ja. Oj, där var jag. Fy fasken. Jag köpte en jordgubbsmjölk när jag var i London för jättemånga år sedan. Fy fan. Nej, usch, den är jättekul. Ja, du fick inte grejen. Yes. Nej.
Åh, det här hatar jag. Här ska vara en sten. Någonstans mellan träden. Här är den. Oh, ja. Så vill jag gärna gå av hästen, tack. Sen som sagt, som vi nu sa i... Varför har jag bytt stövlar? För att du har väl byggat. Nej, du har fel stövlar på det. Sen som vi sagt sa i på den här videon. Det finns säkert snabbare sätt att gräva på. Det finns säkert andra vägar. Mer än garanterat. Men det här är de vi har lärt oss. Detta är den vi har lärt oss. Eller Linda har lärt sig. Jag blir fortfarande yr mellan varven. Och det är den vi tänkte dela med oss av. Ja. Sen så vet vi att det är de som spelar in och speedar upp. Jag får inte ha på. Nej, inte jag har det nu. När de bara springer mellan stenarna. Men vi tycker det är rätt trevligt att prata lite under tiden. Ja, alltså jag har ju fått den här rutten från en annan tjej. Det är, nu är det ett tag sedan. Men att hon gjorde ju en sån här rut. Ja. Och som du säger att hon speedade ju. Alltså hon hade väl musik på sig. Så här, och hon stannade kanske 2 sekunder. Sen var man tvungen att pausa för att liksom lokalisera vart den var. Mm. Och jag känner att... Jag sånt är rätt förvirrande. Ja, det här är lite mer najsigare. Så att man liksom har tid. Och se att vart vi rider liksom. Våran väg. I lugn takt. Sen så är det ju så att hittar man inte helt och hållet, rider man bara i närheten så brukar det ju komma upp att odla ett fynd i närheten och då så kan man lokalisera sig lite. Jag vet inte varför jag rider upp här. Jag tror alltid att den här saken, den tror jag alltid är att gräva på. Ja, jag med. Men det här stenen är. Men vi vet i alla fall att det är en sten här. Ja. Åh, gud. Ska du gå och busa eller godis på onsdag? Nej, fast inte. Jag kan göra det i trapphuset. Det bor bara äldre människor i trapphuset. Ja, det är samma här. Där uppe har vi en. Du ser ut som extra intressant. Yes. Jag är glad om jag kommer att knacka till. Får jag gå av? Nej. Extra intressant. Tack. Vad tänkte jag säga? Guldmynt. Hur många guldmynt är det man behöver? 4. Jag har 2. Vad tänkte jag säga? Nej, men att eftersom alla förskolor i min kommun har stängt på onsdag så är jag ledig. Så att jag tänker att jag drar till affären och köper lite godis. Men har inte fritids fortfarande öppet eller då blantar in Ringdalen? Nej, alltså grejen är att jag var ju bokad eller att jag hade anmält mig så att jag kunde bli bokad på fritids. Men då var jag tvungen att åka till eller grundskolan också, alltså 1, 2, 3. Och jag blev bokad med på fritids än förskola, för de går ju först ut efter sådana som har utbildning. Men jag blev bokad på förskola, eller grundskola menar jag, och det var förjävligt. Barna var grymt elaka, ingen uppfostran alls. Så jag sa det till dem att mig... Nej, alltså jag sa till barnen innan vi skulle avsluta dagen och vi samlades och sa att jag trivdes inte så bra då och så här förklara varför och så. Och då var det någon som sa att det är många vikarier som säger så och inte kommer tillbaka. Man bara, det säger en hel del om er klass då. Alltså. Ja, nej. Så jag skrev en lapp också till lärarna för att jag var ju ansvarig för, alltså jag var själv. Jag var inte resurs, jag var själv. Ja, helt oförberedd var jag. Alltså jag trodde, jag var bokad på förskoleklass. Som resurs. Men sen så när jag kom dit bara, nej men vi bytte så du kommer vara här liksom. Här är papper som du får läsa som har skrivit till. Jag bara, okej. Okay. Det är ju rätt illa. Ja, nej. Så jag skrev en lapp till läraren också innan skolan avslutade liksom, vad som hade hänt och att jag trivdes och sådär. Och sen så ringde jag ju kommunen då. Också att om de kunde avboka mig. Dagarna. Nej, för det var bara den dagen och så kände jag att nu trivs inte jag längre. Så att jag ringde och sa att kan ni ta bort mig som att liksom bli bokad på grundskola. Ja. Men så sa jag att fritids är okej, för det var ett fritids jag jobbat jättemycket på som jag trivs jättebra. Mm. Då sa det, men ifall du ska vara på grundskola eller fritids så måste du vara på grundskola också. Men det är rätt ut då. Mm, så... Alltså, det beror så på för att, alltså, timmar tänker jag. För att nu har jag ju... Jag har ju... Oh, gud. Tänker jag fel nu? Nej, tänker jag rätt. Jag har ju jobbat i
Hit ska vi. Ja, jag skulle bara göra en runda så jag kommer över den. Mm. Jag har jobbat, jag har varit bokad 4 veckor på fritids. Mm. Och ibland så är jag ju i klassen på förmiddagen med ettorna. Mm. Då har jag ju inte klassen själv utan jag är ju bara du, som hjälper typ, till. Resurs. Ja, ja, alltså hjälper läraren med småsaker. Det är inte så att de bara är uppe i en sten. Mm, den är för jävlig, men det var ingen del. Det är ju inte så att de bara typ här tar hela klassen och lägger. Nej, du har glömt att sina. Utan de, det är ju bara hjälpa till. Så det tycker jag fungerar. Men jag förstår inte varför du inte skulle kunna vara på fritids utan att vara på grundskolan. Det beror på vems pass du tar. Jag förstår ju att om någon är sjuk som den dagen har grundskolan också, då förstår jag att de inte bokar dig. Mm. Men är det någon som är sjuk som bara har alltså, fritidstid så hade du kunnat ta dig. Ja men precis. Nej, så jag tyckte det var väldigt märkligt. Men jag sa det att jag trivs ju på det här fritidset jättemycket. De sa väl det att jag har blivit bokad där. Alltså nu var det ett tag sedan, men jag blev bokad där en dag. Jag tänkte jag hoppa över. Och jag för mig att hon sa att vi kan göra undantag på det här stället då. Eftersom du har varit där så mycket och de trivs bra med mig och de vet vem jag är och så. Mm. Men att jag kommer inte bli bokad på något annat fritids än det liksom. Okej. Okay. Men jag har ju lärt mig nu sen jag blev förskollärare, alltså vikarie, att barn har ingen uppfostran. Alls. Det beror på barnet också. Ja, alltså vissa barn är änglar. Alltså man blir så här liksom, gud, du är liksom bäst och sådär. Men så finns det unga man liksom bara, vart är uppfostran på dig? Jo, man, jag har mött barn som, när jag var i den åldern, liksom att jag betedde mig inte så. Alltså visst att man liksom utmanade ödet lite kanske, att man trotsade mamma eller pappa. Ja, men sen fick man ju en utskärning, sen vågar man inte. Men de här barnen är ju... Gud, då fastnar jag. Jag får inte... Du, ett barn, jag har varit på ett ställe under hela den här veckan. Mm. Och så var det ett ställe som är typ känt på det stället för att han är väldigt trotsig och så här gör som han vill och sådär. Och så jag blev arg och bestämd, alltså sa till han på skarpen typ 5 gånger per dag under den veckan. Och så är han ju sån där som bara skrattar åt en, bara, hej, det är roligt. Man bara, nej men det är inte roligt. Du, jag glömde den här nere. Oj! Jag kubbar på... Ja, nej. Barn är special. Mm, men... Jag får inte gräva på dem. De ger ganska mycket tillbaka, så att... Det gör de. När man väl bondar med dem så ger de tillbaka. Ja, det är väl det som är nackdelen som jobbar som vikarie, som vi... Eller, du är väl på samma ställe typ ish, men jag... Ja, det är ju bara nu för att de bokade upp mig för att det var någon som blev sjuk. Precis, alltså nackdelen som vikarie är ju att man hoppar runt till olika ställen och har man tur så hamnar man på kanske samma ställe längre tid och flera gånger. Men ibland kommer man ju till nya ställen och ibland inte på samma ställe så ofta, så att barnen inte riktigt känner igen en typ. Och det är ju det som är lite svårt. Höjd upp! Vad gör du? Ingenting. Jag väntar på dig. Mm. Så nu får vi se. 3 december. Jag har ju sökt till utbildning. Ja, grattis. Lycka till på dig. Fy fan. Fy fan. Fy fan. Saknar antal att plugga eller jag. Jag ska ju plugga distans, ja. Ja, det hade jag aldrig klart av. Jag är för distraherad för att plugga distans. Mm. Det är ner här vi ska. Du, apropå skelettet man ser härifrån, men den här uppdateringen när man skulle checka kalterna. Ja. Så hör man ju ett vrål. Att de blir jagade av någonting. Mm. Tror att det är? Ja, de tror att det är en dinosaurie. Dinosaurien lever! Tänk så får vi dinosaurier att rida på. Eller typ, för jag sa det i min osatsuppdateringsvideo där också, att man följer ju spår med han Nick Stoneground. Mm. Att det är kanske också en liten hint på att det är något monster där någonstans. Nej, den är jätte. Mm. Du säger det säkert. Jag kan inte svara på dem. Du passar ut den. Ja.
Jag är fast i marken. Jag har så mycket skräp. Det har inte jag. Jag tömde ju... Nu redde jag fel väg. Nu redde vi fel. Ja, man ska följa vägen. Och den sten där. Här är den. Linda saknar kaltorna. Ja. Yeah. Jag är hypad på hur de ska gå se ut. Ja, förhoppningsvis kommer de ju tillbaka igen. Ja, det hoppas jag. Men den uppdrag... där jag var lite irriterad på var hur kort det uppdraget var. Man red så jäkla långt och grejer för ingenting. Jo, det kan jag förstå att folk blir upprörda på. Men så får man tänka att det är en liten hint för framtida uppdrag. Ja. Monster kanske kommer från den där grottan där framme. Är han sten här? Var framme? Där framme. Är det där borta? Där kan man ju inte gå in och det ser ju ut som att det är något farligt där inne. Jag bor där inne. Ja. Oj, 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 oj. Jag längtar lite till att man, när vi låser upp Dinodalen på våra extra konton. Mm-hmm. För det var ja, kul. Nej, men det var lite kul att springa runt och göra lite så här uppdrag och... Alltså när man... Jag ska köpa en fjording på mitt extra konto till Dinodalen. Ska du göra det? Jag ska också köpa en vinterhäst, men jag vet inte om det ska vara nordsvensk eller en fjord. Jag tror jag tar en fjord, faktiskt. Jag får se. Det jag undrar är för de som låser upp Dinodalen nu. Mm. Om de har tagit bort kalteruppdragna helt, eller om de står kvar där. Ouppdaterade, för de försvann de ju nu. De borde ju stå kvar där eftersom de försvann en uppdatering. Men uppdragen borde ju fortfarande finnas. Eller kanske inte, för att nu behöver du inte bygga... Vi säger nu behöver du inte bygga upp... Nej, för att köpa jordarna. De sa ju det att ni som inte har byggt upp ryktet tillräckligt med dem, men att ni får skynda er nu för att nu är det. Ja, men precis, för att de fjord, om man nu vill ha en gammal fjording, det vill säga. Ja, de är ju borta men nu. Men jag funderade på att ta fjorden från appen till mitt extra konto. Då måste ju länka ditt sånt här konto, eller ta bort det här kontot. Ja, men det, jag har ju redan avvisslat appen. Jag avvisslar ju den varje gång. Ja, just det. Jag tar ju bara ner den när det är någonting. Det kan vi passa på att säga till er som tittar att laddar ni ner den här appen där man har fölen och pratar med Idris så kan ni få zombiepulver till er starttest. Mm. Som varar i 30 minuter. Ja. Yeah. Nej, så jag tänkte att jag... Eller ja, jag hade varit 30 minuter, men nej, så jag tänkte att jag kanske gör så för att då kommer den ändå in i level 10 och den blir billigare. Mm. Eller dyrare, eller vad den är. Billigare blir den, va? Eller jag vet inte hur mycket den kostar här. Jag tror den kostar 800. Okej. Okay. Ja, nej, men så tänkte jag för att då får jag ändå in den i level 10. Där är en sten för övrigt. Yes. Tror jag. Ja, nej, jo, nu, jag brukar. Du, vi har missat. Ja. Nej, nej. Nej, det har vi inte. Sluta yra. Det har vi inte alls gjort. Nej, det har vi inte alls. Nej, jag tänker fel! Nej, så... För jag tänkte att komma ändå in i tiden. Alexes stod det. Och så är den... Va? Alexes stod det. Ja. Och så slipper man ha en slö häst här, utan då är den ändå 10. Mm. Det var min tanke. Here's a stone. Stanna. Du får gräva. Ja, jag ska bara lyckas hoppa av och så. Man hade ju i sig kunnat ta nordsvensk från appen och så. Mm, det är den jag har. Det är den du har, då vill jag inte ha den. Ful! Nej, men jag inte ha din fula häst. Nej, men den är fin. Men jag tror jag tar fjord, just för att den är nyare. Och jag gillar fjordingarna. Mm. Jag gillar i sig nordsvenskan också. Nej, men att jag alltid rider runt på nordsvensk på detta kontot här. Ja, det kan vara kul att variera. Ja, kul att se något nytt. Där är också en sten i buskarna här uppe. Ja, längs med bron där. Vem är det som gnäller jättemycket av mina råttor? Sluta pipa in i snillan. Sten! I ditt huvud.
Jag tappar bort min dator och stavar. Jag tappar bort. Extra intressant. Intressant. Jag tog pilen för sån. Nu har vi Lindas insummade face här på vår. Sorry. Jag slutar få krukor. De säljer vi ganska bra. 80. Ja, okej. Okay. Ja, vet jag fast om jag jättebra. Kan ha det här en. Och undrar om de tänker öppna stället där uppe när de kalterna kommer tillbaka. Det blir ju inte detta i året. Nej. Men det kan ju vara att det där kalterna kommer ifrån när de kommer tillbaka. Nej, men de gick in i porten. Ja, och så kommer de ut av botten. När de kopplade menar du? Ja. Jag har faktiskt sett en video på YouTube där någon Nej. Tjej buggar sig in där. Inga spoilers, Linda! Nej, men... Tråkigt när folk ska in där innan man ska in där. Ja, men alltså, så lägger de ut video och så förklarar hur man gör det och så. Alltså. Så är det tråkiga människor. Varför måste ni in och varför måste ni bugga in er i ett ställe som är låst liksom? Alltså... Liksom no offense till er som gör det, men vad är det roliga? Visst, du kommer in på ett ställe du inte ska vara på och du kan berätta för typ alla hur det ser ut där inne, men vad är det roliga? Man blir ändå utslängd och du riskerar en banning. Ja, man kan ju bli bannad så... hela tiden, alltså för... Vad är det, tror jag. Nej, men... Så det är liksom i längden. Ja, så är det roligare att komma in istället när det är klart. Alltså, när vi, extra vi... intressant! Nej. Ifall vi hade buggat in oss där, då är inte det klart för 5 öre. Nej. Det är ju bara, ser ju bara märkligt ut. Alltså, som, när, så var det väl när Mistfall skulle öppnas. Att det var någon som buggade in sig där och ute på YouTube. Och, hon, alltså, det är ju inte klart. Alls. Nej, det är roligare plus... att gå in när det är klart och liksom komma in lagligt. Så att säga. Plus att ni som gör videos och lägger ut bilder på det, ni bara lägger upp bevis på vad ni har gjort och riskar att bli bannad ännu mer. Ja. Man kan ju screena det där och skicka länk till SSO liksom. Så. Ja, ja. Nej, alltså man får vi göra som man vill. Nu får vi på oss. Det är synd att förstöra för alla andra. Sen har jag ju hört, alltså det är väl ett rykte mer, alltså ifall, desto mer som försöker bugga in sig istället, desto längre tid tar det för att släppa området. Det är ju inte sant. Ja. Det har jag hört folk säga, att ja men då tar det längre tid för oss att få se området så här, men nej. Det är inte sant. Osäker. Tror inte de tänker på det. Nej. Åh, hopp min nordsvenska är för tjock. Klarar den inte? Nej. Han är jätteledsen också. Mm. Undrar om min väska kommer bli full. Nej, så är jag inte så. Tömde du inte väskan? Jo, men jag har fått mycket skräp. Här var ingenting. Nu kommer vi till labyrinten här, tjej. Mm-hmm. Här har vi de här stenarna. Brukar vi vara lite osäkra på exakt var den är, så att vi brukar alltid rida en cirkel. Här är en i alla fall, men där fick jag inte gräva. Några. Fortsätter du? Ja, där ja. Aj, krock i granen. Fick du gräva där eller? Nej. Nej. Sen är du upp här någonstans, så här tror jag att det är vänster. Va? Oh. Eller inte. Jag rider runt den här stenen i fallet. Ja. Hela jävla mysar. En häst, träd. Det verkar inte vara någon här. Nej. För då ska man upp, oj, upp här och då ska en sten vara här någonstans. Här uppe tror jag, vid nästa sten. Nu är jag helt vilse, här ska vi. Här är en sten, där jag inte får gräva med den stenen. Mm, det var så stor. Och så rider vi vidare. Här vet jag vart vi ska, här ska vi längs här. Sluta gäspa! Här är en sten. Ja, där fick jag gräva. Tycker det är lite synd att det kan snö här men inte regna i... Cyberglade. Mm. Fast här sig snöar det hela tiden. Alltså paus. Något jag hade velat är väl att typ nu på hösten att typ träden tappar sina löv. Ja. Fast de har ju sagt att det kommer ingen snö nu längre, så... Nej, det är jag glad över, det var jobbigt. Så löv kanske inte kommer heller.
Jesus, jag har snart full ryggsäck. Ja. Då ska man upp här. Och här har jag för mig att det ska finnas två stenar. Men vi har aldrig lokaliserat en, utan vi har bara hittat en. Hur många mobiler är det man behöver? 7. Va? Nej, jo. Nej. Jo, 7. Är det? Ja, här är en sten förut. För man behöver 3 actionfigurer. Man behöver 5 huvuden. 7 mobiler. Hur många guldmynt är det man behöver då? 4. 4? Okej. Okay. Ja, det kan stämma. Det är här man aldrig behöver typ 1 och 2. Vad ben jag får helt plötsligt. Såna crap-ben. Eller du får ben som du kan byta in. Ja. Ja, jag får gråa ben. Alltså såna som inte går att använda. Är det vempen? Här är ju en portal. Och där står det någon. Bum, bum, bum. Här är en sten. Mm. Sen kan vi passa på att säga, för att jag har sett att det är väldigt många som frågar på Facebookgruppen om Star Stable, varför de inte kan plocka upp stenar som de ser. Och då är det så här att stenarna från typ, som idag är det söndag, så stenarna från lördagen ligger kvar runt om. Men du kan inte ta dem för att det inte är lördag längre. Jag vet inte om det är så att nästa lördag att det är samma stenar eller vad de har gjort. Men det är liksom så att du kommer kunna se stenarna från de andra dagarna. Men du kommer inte kunna ta dem. Nej. Och här är en sten idag. Precis, det är därför det är folk här, tror jag. Så att du kommer kunna se stenarna, men du kommer inte kunna ta dem eftersom att... Oj, jag skulle gräva mitt på hästen, jag kunde inte ens gräva då. Men du kan inte ta dem eftersom det är fel dag och du hittar dem på. Det är väl en bugg i sig att de inte försvinner, tänker jag. Ja, eller att det bara är så att de inte, alltså att nästa onsdag så är de på samma ställe. Mm. Det kan ju vara att de är på samma ställe. Kan vara så. Springer inte in i portalen. Men det är problemet att vi har varit duktiga och hittat alla stenar. Ja. Och vi har hela outfiten. Ja. Och där kan vi väl berätta att när man har fått hela outfiten så tror vi att man börjar få pulver. För att vi fick ett pulver idag i alla fall. Jag tror det är ett nytt pulver, för det fanns inte förra året. Vad fick du för pulver? Någon sån här svart rök. Ja, men det är väl den som brinner om hovarna, är det inte det? Nej. Okay. Det är bara svart rök. Okay. Ja, men det kan ju vara som specialeffekt om man nu har köpt hans häst. Nej, det funkar bara på starthäst. Ja, just det. Det var inget. Nej, så vi vet inte om det fortsätter sen. Men man fick i alla fall pulver idag. Så det kan vara att man fortsätter att få pulver. Ja, det som hade varit nice också att få typ mat till hästen. Alltså. Ja. Fast sen är jag glad om man får lite pulver. Jag är fortfarande bitter över att det bara kostar Starcoms. Nej, jag är inte bitter. Jag är bitter. Det känns så märkligt att rida den här vägen nu, för att när man ser allting, förut har man inte kunnat se ner här till exempel. Nej. Det känns som att man rider fel. Helt annan vy av Dinodalen. Ja, det känns som att man rider fel. Liksom, har aldrig sett den här, där en portal där också. Nej, men liksom, det är ju en portal sett från huvudutdraget. Ja, just det. Man har liksom aldrig sett ner hit och liksom träden här borta, utan det har ju varit helt inuit. Man har inte fått göra något uppdrag med det där, för det är väl ett urträd. Kan tänka mig. Det ser ut som ett urträd. Det ser ut som ett urträd. Ett litet urträd. Ett bebisurträd. Ett dött urträd. Det här trädet vi snackar om. Vad är det frusna trädet där? Jag vet faktiskt. Ja, någon grej måste du ha, annars kan de inte skulle ha satt den där. Kanske kommer sommar till din och de smälter bort allting. Och så kommer kalterna tillbaka i Hawaii-kläder. Och... Ja. Ola, Ola! I cracked the code. Här gäller det bara att rida längs med väggen tills det står att du finns ett arkeologiskt fynd i närheten. Eller typ inte står det, för att det står inte alltid. Nej, för det, det är väl när hit vi brukar rida. Ja. Men nu bugger mina stövlar igen. Har jag de andra stövlarna?
Och då rättstövlar på mig. Ja, nu så. Så att ni rider längs med vägen ner till den här stora pelaren typ. Mm. Och sen lite längre till så ska det finnas en sten här någonstans. Och jag får inte gräva här eftersom inte det kommer upp någonting. Eller det här nej. Nere. Den ska ja, någonstans. Ja, någonstans här ska en sten vara. Och det märks när den dyker upp. Det är svårt att hitta i buskarna. Ja. Sen även ska man rida runt den här lite. Så ska jag dyka upp en sten. Här är den. Mm-hmm. Var hittar du? Ja, där. Du sen ska man rida snett upp här. Tills man kommer till den här. Och så ska man rida lite till vänster. För då är det också en sten här någonstans. Som också är svår att hitta. Men som sagt, när man rider nära den så... Där ja, precis. Jag kan gräva så jag ser den. Ja, jag ska. Här är stenen. Springer mister även fortfarande runt här uppe? Ja. Huh. Det är lite coolt, de har ju lagt till ekorrar och sånt i skogarna. Mm, jag såg det. Ska vi rida och tillbaka till Stoneground eller? Ja, fast jag tänker att det kan vi göra off. Det är ju inte så mycket mer. Det vi brukar göra nu, helt enkelt rundan avslutas för den stenen. Så det vi brukar göra är att vi rider till Stoneground och byter in specialitems, säljer saker. Skräp. Och som jag sa, ringer hem, checkar skletten, åker och byter dem och sen är det vad som brukar hända. Ja, och benen här byter man ju fege. Men det är ju inte någonting vi direkt behöver visa er. Ni vet var lägret ligger och ni vet var fege finns. Ja. Det var vad vi hade. Ja, så glöm inte att tumma upp. Ja. Kommentera. Som jag har sagt i mina videos, är det något förslag ni har på någonting jag och Linda kan göra tillsammans, så kommentera det. Mm. Så tittar vi på det. Ja. Och subscriba, har vi sagt det. Glöm inte att subscriba på våra kanaler. Vi länkar våra eller kanalerna i beskrivningen. Same deal as always. Yes. Inget så får ni ha det så gött. Yes. Bye bye. Bye.